Även om vi inte får några svar, kanske det uppkommer ytterligare några intressanta frågor. Doktorn, Bengtsson har blivit galen. Han lyfte upp skrivbordet in hos Fenriken och kastade iväg det 4 meter. Nej då. Skulle vara intressant att undersöka honom vid tillfället. Ja, men ni måste komma nu. Han slår sönder hela kontoret. Jag kommer väl då. Jag passar på att ge honom ett forskningspiller. Vad tror ni att det kan vara för fel på honom? Hur en sån plötslig muskelkraft kan uppstå har vetenskapen ännu inga svar på. Vad är det för piller som ni tänker igenom? Piller? Nej, jag tänker inte igenom piller. Ni sa ju att ni skulle igenom ett. Nej, jag har inte pratat om någon piller. Förlåt då, jag tyckte att ni sa någonting om ett piller. Ska vi inte gå och hjälpa honom då? Nej. Vadå nej? Har inget sagt. Vem har inget sagt? Nej. Har inget sagt. Vad har jag inte sagt? Det är tydligen någonting som ni inte berättar. Förstår jag ingenting. Vadå inte berättar? Hans tal är mycket typiskt faktiskt. Han sväljer ord, talar inte en tanke till slut. Har för bråttom och stammar. Jag stammar väl inte. Kom nu. Nu börjar jag få röda fläckar i ansiktet och nervositet. Är ni kalla med händerna? Nej. Varför skulle jag vara det? Ja, det var bara ett antagande. Jag tror ni börjar få svårt att andas. Kom, kom. Sätt er. Innan ni ramlar omkör. Så. Så, lugn. Vad ska det här vara bra för? Vi måste hjälpa Bengt. Ansträng er inte. Vad är det där? Tyst. Jag försöker bara hjälpa er. Ta det. Svälj. Vad är det för något? Det är ingen fara. Vi ska bara vara lugn. Det här är ett pålitligt medel. Jag känner mig varm. Allt blir grönt. Men det är naturligt. Ni dör strax. Sår du? Doktorn, har ni gett mig? Ni har svalt ett forskningspiller. Jag får ingen luft. Hjälp. Hjälp. Jag är tyst. Inte. Han är alltså redan död. Han dog också utan att här på jorden få svar på sina frågor. Ja, vi läkare måste fortsätta att grundligt utforska döden.